boom. Filmade Dada. Det var en jävlig lyckhälsning. Hur tänkte ni med musiken på Snabba Cash? Snabba Cash. Nu gjorde jag den tredje filmen, men det här var ju liksom, det är mycket längre och det ska liksom sitta ihop. Och det är en helt ny historia, det är nya skådespelare eller karaktärer, ny regissör, ny kompositör, Erik Enriksson, som inte alls hade någonting med filmerna att göra. Eller typ hälften skulle vara vad karaktärerna kanske normalt sett lyssnar på. Mm. Och den andra halvan skulle representera karaktärernas mer inre liv och vad händer med de olika karaktärerna, lite mer så. Och där känner vi liksom att det får gärna vara en skillnad i typ av stämning där. Mm. Och Jesper var ju väldigt öppen för att liksom, ja, men hitta vad som helst. Så att hur karaktären och hur musiken går ihop, det är 80% av vad personen är. Och därför tror jag att det blir så viktigt att det är därför musiken har en så stor plats för film och för karaktärerna. För det säger vad de är. Mm. Han kliver in, backar han bak. Jag tror att Ari typ lyssnar på svensk hiphop och typ kurdisk musik kanske. Mm. Fattar ni? Det här kulturella, det här ändå så här, han är nog lite kanske, så han fattar ju det han gör ibland. Är lite fel. Mm. Att gå in och hålla på med pistol, gå och skjuta alla, är det verkligen det han ska göra? Så jag tror att han ändå har den världen av med svensk hiphop och alla delar i det och kanske kurdisk musik. Mm. Kanske, jag tror inte han lyssnar på så mycket amerikansk. Mm. Eller? Vad tror du? Vad lyssnar Osman på? Ja. Osman. Men jag tror att han alltid lurar på sig. Det känns som att AirPods lyssnar hela tiden. Det är det, Osman lyssnar mycket på musik. Nej, jag tror inte Osman är så ensidig som att han lyssnar på en genre. Vad är den första på hans spellista? Ja, vad är det? Rave, vad är Osmans första låt? Uff. All Eyes on Me med Tupac. Aj, aj, aj. Rest in peace. Rest in peace. Helt rätt alltså. Det där var väldigt bra sagt. Ja, det tror jag också. Men hur skulle ni beskriva er själva som artister och er musik? Kan man göra det eller? Kan man beskriva sig själv eller? Eller vad var det? Det är en bra fråga. Nej, men det är en bra fråga. Tidningsfråga. Nej, men det är en bra fråga. Alltså, det är en bra fråga. Ja, det är en bra fråga. Min musik är en direkt reflektion av det sinnesståndet jag är i när jag skriver låtar. När du skriver låt. Exakt. Du sa det väldigt bra. Där när du sa det, var så han stängde det. Det var väldigt bra svar. Var stelt. Han var så han stängde det. Liksom. Det är bara. Klippet är slut, fattar du vad jag menar? Men jag skulle säga att jag skulle beskriva min musik. Det var den ärligaste formen av vad jag är. Och jag märker också många gånger när jag går på intervjuer. Det blir så svårt sen när jag går på typ intervju. Jag var på en intervju, han som intervjuade mig sa till mig, han bara, men vissa tycker att du är mystisk. Mm. Och jag förstod exakt vad han menade, men det är för att efter gjort en låt. Jag har svårt att sitta och prata om den. Mm. Jag ska lyssna på låten. Vad fick det att starta med musik? Det var faktiskt Tupac. Var det Tupac? Ja, det var Tupac. Jag kommer ihåg att jag var 10. Och det är den klassiska historien, du vet. Jag lyssnade på Tupac, lala, men det var 100% på det sättet. Var det alla gjorde, eller? Nej, men det var, men Tupac inspirerade så många av både mig och mina vänner. Eller liksom man fick det att börja? Var det liksom något speciellt? Jag har egentligen alltid gillat att skriva. Det är det som är min grej. Hur jag kom in på det är en så svår fråga egentligen, för att jag har fått olika intryck där jag har känt att när jag var liten och såg Tupac, då visste jag alltså redan vid tidig ålder att jag ville skådespela. Asså. Nästan innan musiken faktiskt. Mm. Och det var just det jag såg med Tupac, att han gjorde film, skådespelade och gjorde också musik. Så att det var så här, okej, man kan göra det här också. Det jag har hört av din musik är ju ganska så här. Men för mig var den ganska så här känslosam och personlig. Mm. Men det måste ju vara jätteviktigt för dig. Jag menar om du ska spela live eller någonting. Mm. Och köra dina texter. Är det svårt att komma dit så att säga? Så
så? Alltså, det är lite som vi pratat om också, om att det här med artisteriet och skådespeleriet går hand i hand. Mm. Jag menar, när vi går upp och kör live, det är inte som att man är, så här, man är den man var dagen innan. Det är också ett slags skådespeleri, en koreografi. Ett alter ego. Ja, men det är ju det. Alltså, man går in och så tar man på sig den här masken och sen så går man upp på scen. Mm. Och det är därför jag märker saker, men när jag kommer till skådespelandet också, det är nästan som att köra live. Man sätter på sig den där karaktären. Det är det man har tränat på, sen går man upp och kör. Och det tror jag, det är därför tror jag att när jag gick in i skådespeleri, att det inte var främmande. Just det. För att det känns som att man har gjort det. Musikvideos, vad är det för något? Det är ju samma sak, det är också skådespeleri. Alltså jag håller med, för att jag känner att ett alter ego, eller åtminstone jag kan prata om mig själv när det kommer till min musik. Det är viktigt att ha det här och kunna, det blir viktigare med tiden att kunna särskilja mellan dig själv privat och den personen du porträtterar, om vi säger så, på scen. För att många gånger när jag är på scen, jag känner samma nerver och det är precis samma känslor som innan man ska filma. Det är stressigt, det är nervöst. Men så fort mina fötter touchar scenen, allt rinner av. Och det känns som att, det känns som att för mig är det att jag kopplar bort mig själv på ett sätt och kopplar på, okej, nu är det artisten som ska ta plats. Okay. Jag tror det är viktigare, eller det är viktigt jättesvårt. Att separera. Det är men det är svårt. Mm. Eller kan du känna att det är svårt att separera på dem? Kan du känna alltså, att det är svårt? Inte att det blir att jag är två olika människor. Nej, bara ett tankesätt som du har att ditt artist alter ego är den du beskriver dig själv via din musik. Mm. Och många gånger så... alltså, det är lite svårt för mig att förklara. Jag får inte orden, men när jag står på scen, det är en annan person från när jag är med mina vänner. Det är en annan person från när jag är med min familj och så vidare. Så att det är olika versioner av mig själv. Men på scen, det är där du måste vara som mest extravagant. Du måste ta plats, ha pondus, du måste ha scennärvaro. Titta på folket i publiken och vet, den connection. När du kommer till Snabba Cash, har du känt att det inspirerat dig eller att du har tagit med dig någonting från den upplevelsen i efterhand nu när du varit i studion och skapat och sånt? Hela upplevelsen med att spela in Snabba Cash och vara en del av produktionen och se allt på nära håll har varit alltså, en av de roligaste grejerna jag har gjort i mitt liv. Ja, absolut. By far. Och jag har tagit med mig så mycket lärdomar, vare sig det är när jag är i karaktär eller när jag är behind the scenes. Du vet, när man träffar alla och pratar med alla. Och jag tror allting är lärdomar jag tar med mig sen vidare till musiken, eller kanske inte att jag det påverkar vad jag skriver om, men mer att det har gett mig mer verktyg i väskan för hur jag ska förhålla mig till vissa saker och så vidare och så vidare. Så det har hjälpt mig, det kan jag säga. Till er alla, tack så hemskt mycket. Ja, jag tror det är kul att vara här och kolla på Netflix. Tack så mycket. These boys. That boy.